Då har vi tagit in i logen här där The Ark hänger. Mm. Det är inte många som får det. Det är inte många som får det, nej precis. Martin och Jeppson har vi fått träffa här. Jajamensan. Ni är ute på er avskedsturné. Mm. Hur känns det att spela på Liseberg här ikväll då? Alltså fantastiskt kul ska det bli, för att Göteborg är en sån här stad där vi haft ett väldigt stort fanfeste hela tiden. Så att det är alltid lite extra. Vi hade liksom vår första turnépremiär någonsin efter sen vi blev ett etablerat band var just i Göteborg och sådär. Det känns som Göteborg är en lite speciell stad ändå. Det ligger ju varmt om hjärtat kan man säga. Ja, det gör det absolut. Mm. Vi har alltid haft väldigt roligt när vi är här och spelningar har alltid varit väldigt lyckade. Mm. Och jag minns när vi hade släppt Colty och Comtai-singeln så visste man liksom inte riktigt, för det var det första vi gjorde efter vår succé med första albumet. Och då åkte vi på signering här i Göteborg och då var det så sinnessjukt mycket människor och så extremt lång kö, så då blev man bara, oj shit, är det så här det är att hänga i Göteborg? Vad har vi ställt till med liksom? Ja, exakt. Vad ska ni göra när ni lägger av nu då? Jag är lite sugen på det här med att prova det med Lisebergskanin kanske. Det är ju, kan man kanske få jobb som. Jag tror jag känner han som jobbar lite med underhållningen här nu. Per Alexandersson har vi börjat jobba. Det bästa med det, man ju liksom, det var ju en fot inne, ja precis. Det bästa med det är för att man kanske kan känna att det är lite så här jobbigt att folk känner igen och sånt. Men då är man ju en kaninbäst. Det är ju perfekt. Ja, det är ju bästa typ lösningen. Nej, men vi har faktiskt ett, eller jag och Matti, vi alla har ju lite olika projekt, men jag, Martin och Jens och Lasse, vi ska sätta igång ett band som vi har som heter Steel Explosion som vi ska börja spela in med. Och så vi tänkte hitta på lite mer. Men samma är lite olika projekt och så. Vi hade det här bandet innan vi slog igenom med The Ark, så det är liksom legat på is då under 10 års tid eller något sånt. Så att vi tänkte återuppta. Vad spännande det låter. Tonerna med gamla Steel Explosion igen. Så ni kan köra vidare då? Man måste ju rocka vidare på något sätt. Precis, vi är väldigt goda vänner sådär. Fast vi har tagit beslutet att lägga av, så är vi ju fortfarande liksom bästa vänner. Så mm. kan man ju säga. Så man vill ju ändå hitta sätt, även om man känner att kanske liksom kapitlet The Ark är förbrukat. Så känner vi nog att vi vill ändå hitta på grejer tillsammans ändå. En bra lösning då, om man säger så. Ja. Men splittras ni för gott? Vi har inte sagt något annat än att vi ska göra det. Och sen vet man ju aldrig, men så är det sagt i alla fall. Mm. Okay. Jag tänkte vi skulle köra 5 snabba om er karriär. Mm. Så tänkte jag börja med låt som ni mest är nöjda med över att ni har skrivit. Jag tycker nog It Takes a Fool to Remain Sane. Jag tycker också det. Den är liksom allt. The Ark. Mm, allt i ett. Allt i ett, ja. Det säger allt om The Ark. Och det är någonting som man kan, det är en låt som man är väldigt stolt över. En låt som säger något väldigt fint. Kanske den slash Call It You Come With Her. Mm. På något sätt, så tycker jag. Helt fantastiska låtar, bägge två. Ja. Låt... De kommer ju spela ikväll. Kommer ni göra det? Ja, det kommer vi faktiskt göra. Det kan jag nog lova faktiskt. Vad bra, då är jag nöjd i alla fall. Ja, det är verkligen. Låt som ni hade velat spela. Eller skriva, ska jag säga. Ja, alltså vi brukar avsluta alla våra konserter med en låt som heter Perfect Day, Lou Reed. Den har jag varit nöjd med att ha skrivit faktiskt. Mm. Alltså inte att vi avslutar med att vår ljudtekniker sätter på den låten, inte att vi spelar den. En avslutningslåt som inte vi spelar. Mm. Aha. Som är på, ja, CD-skiva kanske? Eller en MP3, jag vet inte. Mm. Men det jag vet inte vad du hade velat. Nej, men det har varit mäktigt att ha skrivit den. Precis. Bästa konsertminnet? Alltså så här, jag har ganska kort minne ibland, men vi hade en fantastisk helg. Snackar du om för vår egen del eller allmänt? Eller? Ja, för din egen del. Ja, men jag har fortfarande väldigt starkt i minnet oavsett. Vi hade en egen festival i Småland förra helgen. Vi kallade tillställningen för Arken i parken. Där spelade vi själva och sen så bjöd vi in alla våra kompisar som har olika band. Mm. Dels så såg jag otroligt bra konserter där. Sen så var vår egen konsert otroligt lyckad där. Så att det var en väldigt speciell dag. Vi samlade liksom alla gamla vänner genom åren. Det var ett jättebra minne. Ja. Fantastiskt. Du då, Jeppson?
Ja, jag vill egentligen inte, liksom, om man tänker sig konsertminnen och sånt, så vill jag egentligen inte säga någonting förrän jag spelat den här konserten idag. Mm. För det kan ju hända att den liksom går upp på första plats. Precis. Bästa konsertminnen och så. Mm. Sämsta spelningen ni har gjort då? Ja, det är ju nog en klassiker att säga när vi spelade på FC Köpenhamns supporterklubbs efterfest akustiskt, när de hade vunnit och alla supportrarna var avspackade och var bara intresserade av att skrika och titta på målen i repris. Det var inte jättebra på sig. Nej, det är det värsta, helt klart. Okej. Förstår. Innan dess så fick vi även spela playback i halvlek mitt ute på fotbollsplanen. Med typ, jag vet inte ens om vi hade instrument. Det var typ den bara, ja, Udo, låtsas att ni spelar. Jag förstår. Så det var tvåstegsraket kan man kalla det. Det kanske också är den märkligaste upplevelsen, eller har ni någon sådan som ni varit med om? Ja, det är en speciell upplevelse i alla fall, var det ju när vi lite liknande fast på ett helt annat sätt och lite mer lyckat. Sen vi också spelade playback. Vi var väldigt stora i Italien i början av 2000-talet. Och då i Milano på det här Domen-torget, där den här berömda domkyrkan står, Domen, så spelade vi, det var en radiospelning live på något sätt, playback. Så spelade vi för 70 000 personer på torget där, playback. Det var ju ganska konstigt att inte spela på riktigt och sen maxat att det var så mycket folk. Men det var en ganska märklig upplevelse. Jag förstår. Om ni skulle ge ett råd till alla fans då, vad de ska göra nu, ska de fortsätta lyssna på er musik eller har du något annat råd till dem efter att ni splittras? Jag tycker absolut att de ska fortsätta lyssna på våra låtar. Det finns väl alltid något nytt att upptäcka, men de ska ha våra låtar som stöd i resten av livet, tycker jag. Det är många som känner att det ger väldigt mycket, så att det är perfekt att låtarna finns kvar i alla fall, även fast vi slutar, så att man kan ha dem att få lyssna på. Mm. Vi lämnar över liksom, kan man säga. Precis. Vad kommer ni bjuda på ikväll då? Ja, det blir ju en fantastisk hitkavalkad och en väldigt känsloanstormning, tror jag, från alla håll och kanten. Ett avskedskalas till Göteborg på något sätt blir det. Mm, absolut. Sorgligt och glatt. Sorgligt och glatt. Kommer det att vara. Vi kommer ge er all vår kärlek vi har. Vi är jätteglada att ha er här. Tack så mycket. Lycka till ikväll. Tack så mycket. Tack.